Hej! Karin och Marie från Sunshine-podden här. Vi vill dela med oss av tips och peppa dig inför vårhuset. Bland annat hur du kan jobba med ditt mindset, eller hur du bygger dig ett underbart dream team, eller hur du kan utmana dig själv lite mera. Allt för att du ska få en grym uppladdning och ett fantastiskt lopp. Så håll utkik i vårhusets alla kanaler, så ses vi. Ciao! Ciao!